Hejsan! Idag tänkte jag visa ett album. Jag fick en förfrågan om att göra ett album till en tjej som tycker om blått. Klädd mycket i jeans och så här. Så jag valde Maya Designs papper. Jag har kombinerat ihop tre olika papper. Denim and Girls, Denim and Friends och Vintage Romance. Jag har inga dekorationer mer än papperna på insidan, papper och foto. Men därmed på utsidan av albumet har jag lite spets och lite band och bling och så här. Och sen har jag fina blommor från Fort Nine Market. Och det var någonting som jag hade i mina gömmor själv och lite sådana rosenknoppar och så bling. Och så ser det ut på baksidan. Albumet är 6,5 inch x 6,5 inch. Det är stacked deck, min absoluta favorit. Och det är 4 sidor. Och det är 1/2 inch mellan varje sida. Och fickorna är med tagga uppifrån. Annars är det vanligt man har dem på sidan. Jag glömde visa ryggen, ser så den ut. Och så är det chipboard och det här. Nu är det foto i. Men jag har satt en liten post-it ovanpå ansiktena. För jag visste inte om de ville synas på YouTube. Jag har lekt lite med papperna. Försökt plocka upp lite så här. Och som sagt var, tagg i varje. Och den taggen, den har jag gjort i vit kardstock. Och sen har jag den. Ska se, large angle. Så. Och sen använder jag min crocodile och öljetter. Och det texten, den är den här lilla kanten under papperna. Och här har jag det pappret kommer igen bakom fotot. Och likadant har jag sett att jag remsor. I med det är 1/2 inch emellan så kan man sätta en liten remsa där så blir det fint. Det är också text från papperna. På denna sidan gjorde jag en ficka för att jag fick lite småkort som jag ville få plats som man kan ta upp och titta. Och den dicen är från Crealis nummer 12. Ska vi se här, och det är de två minsta jag har använt. Så den ena använder man till kardstocken och den andra till mönsterpappret. Och sen använde jag dem och satte ovanpå som en liten både dekoration och så att den ser så tomt ut. Och här är två mindre kort. Och en tag. Och här är lite större foto. Här har jag också kombinerat ihop de olika papperna med en remsa här också.
också en tagg. Nu ser jag få plats med rätt stora foto. Och här är de sista korten. Och det hänger också ihop. Ni ser papperna och så livstrippen. Och så klippte jag ut här. Jag har ett par video på kanalen som visar hur man bygger ett album från grunden med chipboard och hur man sätter ihop det. Och likadant det här med stackade däck. Men jag tänkte att jag kunde visa er hur jag har gjort min sida. När man gör album så blir det ofta både stora och små bitar av mönsterpappret över. Ibland blir det liksom bara små remsor. Och vad man kan göra med de remsorna, det tänker jag visa i en video som jag visar snart. Så håll utkik och välkomna tillbaka. Tack ska ni ha för idag. Hej då!